Tja, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ja, ni ser ju själva. Jag är ju på någonstans på Finska viken någonstans. Var är det man dricker koff? Ja, det är naturligtvis hytten. Ja, vi gör väl det real style helt enkelt. Fisjummen koff. Nya utgåvan. Det fanns flera. Den här hette, vad var det, 4 eller vad var det? Inte vet jag. Jag tänker läsa på för att... Ja, jag vill inte. Jag har ingen lust. Ja, antalsnittet var drygt 2,5 och det var ett par tusen incheckningar. Det vill säga, där kommer flera utgåvor. Där kommer någon mer efter den här. Ja, vi smakar. Tjena. Lätthumlig maltbas. Inte oangenäm maltbas. Okej dricka. Och nej, den är inte fisio, men jag har naturligtvis termostatet nervridet på minimum såklart, eftersom jag är, ja, är man. Ja, eller i klimakteriet, det vet man ju inte. Ja. Nödfall. Ja, som nu. Ja, då sänker man väl en. Är det något att skriva hem om? Nej. Är 2,5 ett rimligt betyg? Bara för att jag är en gammal jävla surgubbe så kliver jag ner lite då. Jag sätter 2,3. Jag testar en gång till. Ja. 2,2. Tja. Keep on walking. Thank you.